Bönder och så länge, kära nederli. Du kan vara glad för att det kommer fram idag, för att det, jag trodde inte att det är min vänst, för det var så mycket jag lade ordna med. Jag lade struka plägget mitt då. Och lade pussa skoen, men jag, det var så travallig och mollig alltsammans. Och så lade jag gå 17 maj, tog hime där i bur. Och det var inte så många som var med till de tåget. Det var i, och så var det Jutun som vi bor ihop med, som kallas för Anton. Och, men det var både musik och marsch och hurrarota. Och musiken, det var Røysheim musikkorps, och det var i. Men som spilte greide ikke å spille og rope hurra i en gang. Så det var Anton da som lærte rope hurra. Hurra, sant. Ja. Men det ble travallig for at han ropte hurra så hardt at tendet ut i rommet. Det ble så skrøpelig med det. Og etter på toget så skulle oss äta is då. Och efter jag köpt 10 kronors is med chokolade. Ni bara som Knut Gradli. Så kos oss med is då. Vad ska vi se det? Frysaren och finna den där isen. Då har han Anton ätit upp allsammans. Jag har inte hört det för det där var släkt att se omtrent som en katt som har fått ny sida mjölk. Men så nå var det så skrall i bommen att den fick inte lov att vara med på 17 maj. Men alla pörsen, de är till överst. Så de som ska äta den när det är kämmimant. Ja då, du skönner det, du som inte har hört mig förr. Att namnet mitt är Magda Jeanette Røysheim. Och grunden till att jag hette Magda, det var att bestemor hette Magda. Grunden till att jag hette Jeanette, det är att jag är dotter åt en fransk fotturist. Ja, då var mor vart kärest vi hade varit på Vännabygdsfjället. Det var en dag mitt på sommaren. Ja, ja. Och så kom vi väl i hög den dagen de var född. En nöjd av dök som kommer ihåg det. I kommer väl ihåg det. För att då, det var så turt. Jag mor var inte i med den dagen då bara. Hon är en bästfar när jag tar emot mig aldrig lyst att lära. Det var så turt den sommaren att de nöjd brukade 50 liter med grönsoppvatten för att få mig fram. Men så gjorde de det, och så måste oss frist oss tidlig. För att jag hade inte förr begynt att stabba och gå i, för jag lät att fjosig. Och bästfar hade tuktat mig till att mjölka i avlöskhu som kallas för blommeros. Det var så liten att jag lät hoppa upp för att nå till pappen. Men så har jag varit spänstig och god till mig och gått med tysk hos jag då. Och så tänkte jag att första julgrisen min, den slaktade när jag var 4 år gammal. Jag kräv på ryggen på vårt lån i huvudet med spyr. Det var gris som var tugelig förundra. Och så har jag inte barnhageplats i det, var det kul. Nej då. Det fanns barnhager, men om mor ville alla ha kontantstötte för mig. Så jag lade vara med runt omkring på galon där det var budeje. Och en höst, där var jag med på budejball. På en stor gal ute i Ringbu. Och jag som prövde gömma mig satt innanför pärsen, ja. Och gömde.
Og da så jeg at mor ble bjudd opp til dans. Slik masurska-dans. Vet du hva det er for noen unge? Danse masurska. Dugger litt hardt rundt og rundt. Ja, ja. Faktig folk det. Og de danset dugelig hardt rundt og rundt, men så snudde de, og danset de kaller for rangsøles, rundt og rundt den andre veien. Og da var de så uheldige at de kom til å skumpe bort i stueklukka på sånn storgarda. Det var en pen staurustklukke fra Pishåk. Så klukka bikka, og mor og denne dere Lentauge Sværsen fra Øvre Svatsum som hun danset med. Det ble lia noen i klukken. Men da reiste hun seg etter våre, så sa hun det. Dette er nok første gangen jeg har vært utsett for tidsklemmer. Men senere på kvelden så ble hun mor ringbomester i Karstekyp. For da gikk opp i håndstående stilling, og så færs hun ut tolvjose. Skolegangen, det var størselige greier. Hun gikk på skolen tre dager om høsten, og tre dager om våren. Aldri lyst ut av friminutt. Og omgangsskolen der gikk, det var så giste mellom timerstokk, og man kjem veldig haug for jul. Lærerne pynta katetetret med engel og grånvar og kønvann. Og midt i fader vår, jeg vet at det kom inn en flokk med dumpa. Og renska kønvannet for køn. Og nei, men køn fær på kosatisme og fugler enn deg, unge. Og det er ikke alt for mye julgave, har jeg hørt. Nei. Ja, vi har hørt det i, at det er aldri for min julgave i Nydala borti. Nei, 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 nei. Men, de var guttunge. Er det noe galt i noe? De var litt jord. Da fikk hos går sitt mye fanget oss til jul. Og oss fyra kosa oss. Jeg gjør så fyra så hardt at hun brenner den i hele stugu. Det var bare gryta omspipa som stod opp. Det var noe godt og varmt så lenge var det. Og så var det tidlig bedt rundt stugu det året. Nei, som dere skjønner, så har jeg en lykkelig barndom og ungdom. Jeg nevnte henne Anton. Det begynner vel som å hitte opp isen. Ja. Jeg hadde vært lykkelig etter jeg treffte henne. Jeg treffte henne på Otamartan, en flau for full bort med noen materialstabler som gjorde som hvor Shabana Rebani tok i slik mulla kreka raspeltak og barmeminja. Og der er Morisea. Ja. Men jeg kåret til årets trutigaste hugge i sin kommune. Og den priset meg hugelig høyt. Men det er så lei at det vekser ikke hår på meg. Og det er så dum at den greier ikke går rett fremover og tyer tyegummi samtidig. Tenk på det, løpte en dum dans. Men, en annen vore på, en var på Furulund, jeg tenkte jeg skulle fortelle deg det da, Furulund på Basar, og de personen vet du hva de levende skrivingste. Anton Veien her, liten grisunge som en kommunimattgående med. Og så sa jeg det at denne grisen kan jo sitte og Anton sa, for hun sa ingen sand og hår. Ja, så kan jeg ha den på soverummet i San Anton, nei, men tenk på lufta seg. Og nei, men såpass til luften og grisen tåle. Og så tenkte jeg at de skulle avslett slutte med å fortelle at han var på sykehuset. For han var på sykehuset, og da kan jeg ha tausinsplikk, så kan jeg ikke fortelle jeg ikke hva det var med om menn. Men det var brokk. Og etter hun var operert, så var det sin søster som skulle følge inn på klosset. Sa hun det at når du er ferdig av Anton, så får hun ringe på seg. Og gikk over en time, sier hun.
bromsar det kvart. Så kan du inte du följer lite på krossetet, så sa vi med att när du är färdig Anton så får du inte på sau. Och gick över till väst i hörn i Natresa Toska. Så gick hon in på att de var satt den Anton där med som sa på den molken. Var det du som skulle ringa på sau, söstra? Jag har ringt på tre gånger och jag alla tre gånger fick det var fullt och kalva. Ja, för du skönner, en var inte van vid. Det är vanligt att det är klosset hända, vet du, hos en utedass. Och på utedassen var det, har hon sitt pent runt dasslopp med tomt rådsnälle till håndtag. Men det har inte sett något lik. Nej. Nej då. Och någon som skulle säga att jag glömde att ta locket. Så rådsnälle har trädd sig på uttaket på. Och i dräv och... I all grej inte på locken lövstad till stoppa upp allt, jag vet inte. Så var hon på era själv fort lövstad. Så jag lät ringa åt doktor Johansson då som kom och tog mig till telemedicin. Så jag drev och bända på locken och Johansson kom in, men då var Johansson gå i käften. Har vi inte att ha kör ett team, men du är väl en baget alltså. Tack för mig. Tänkte dök ungarna och dök andra och skulle ropa hurra tre gånger i och med att det inte fick bra. Hurra att jag begynner med. Bra. Då begynner oss. 1, 2, 3. Hurra! Hurra!